tilltalande miljö än denna vintrigt paradisiska. Curlingveteran Emil Sköld och 73-årige skotten T. Brown. Sir James Denby Roberts, vänner emellan kallad Jimmy, sätter stenen och avvaktar resultatet. Resultatet? Ja, detta kanske inte blir något tävlingsreportage i egentlig mening. Så sweep hard, Sir James, and good luck! Där kommer McCoy, McCoy, den gamle McCoy, McCoy.